Ja, jag tror att alla har en relation till fåglar på något sätt. Och det är väl det också, de finns ju väldigt mycket i vår närhet. Många däggdjur är ju nattaktiva, även om jag säkert relationer till kaniner och rävar och så vidare. De flesta fåglar finns i vår närhet, inne i staden, i förorten eller ute på landet. De finns ju också i alla miljöer, från Arktis till Antarktis. De finns ute till havs, de finns egentligen överallt, fåglar. Men just från en svensk synvinkel så tror jag att de är väldigt mycket den här symbolen för årstiderna. Att flyttfåglarna som kommer och sjunger in våren. Just sången tror jag. Alltså, människor älskar fågelsång, det tror jag är en viktig del.